Kan ingen sätta på peppmusik eller? Det är peppmusik på nu. Nej, det är jävla chorizo-musik. Det är peppmusik nu. Nej. Får jag beställa en låt? Nej, för det finns bara vissa låtar på min mobil nu. Ja, just du kör ju via den bilen. Mm. Kan du köra via Spotify, YouTube? Nej. Fan. Snart ska jag lägga mig över internet och jag bara... Shit. Alltså, fett ont i skallen. Både i framhuvudet och bakhuvudet och själva huvudet och vad fan. Den här musiken är Alltså, sätt på något som jag tycker om. Inte massa jävla hula balula skit. Team Factor. Så Binna, jag måste upp före klockan 11 nu. Jag kommer hit och väcker dig. Kommer du hit och vem fan ska du sova? Jag väcker dig imorgon. Jag hoppas jag verkligen. Ja. Va? Jag är hemma. Sen. Ja. Ja, så fan. Det beror på att du kanske sover. I sängen. Fan. Ska du sova i sängen? Ja, slår man i farsa på soffan och bara byta säng. Ja, sant.